studenten i fredags. Och det var ju därför jag var i Ulsan förra veckan och sånt. Och jag har faktiskt en liten hälsning till typ er, kanske lite klar också, men jag antar att det kan vara till alla som någon gång ska ta studenten, och det är ju ni allihopa utom Lois. Jag är inte så rätt om Hanna eller Otto. Inte Hanna. Till Klara då. Du kommer vilja göra det här. Och du kommer längta, och jag kommer att tycka sig att det här är så himla roligt. Sen var vi också hemma hos familjen Wik, och det var kul och sådär. Anna öppnade sina presenter, och Anna är den drygaste presentöppnaren jag har någonsin mött, så det blev lite tråkigt, men det var okej ändå. Sen efter andra studenten så i fredags också jag och Lois hem. Och sen precis som Lois sa så var vi på Kent i lördags. Och det var väldigt, väldigt, väldigt fint. Så ni ska få se ännu mer videos nu. Jag är här i Lois rum för att jag vill ha en så fin bakgrund som möjligt. Och då valde jag här för att här finns det en drömfångare. Jag har faktiskt fått en egen drömfångare av Louise, för att jag drömde mardrömmar ett tag innan, och då gjorde hon en till mig. Det var världens gulligaste grej, så här får du ett hjärta, Louise. Varför idag är stelt? Alltså det är faktiskt en grej som hände precis innan jag började spela in, så vi kan ju gå tillbaka lite och så får ni se exakt varför idag var stelt. Gud, det här kommer inte bli så mycket. Det behöver inte bli så mycket vanligt. Jag kan låta att jag pratar med dig. Ah? Och fy fan, jag blev alltså stelt. Det verkligen... Nej! Var det dyr? Jag ska komma på det. Okay. Anna har tagit studenten. Det kommer inte gå. Ska jag gå ut? Nej, vadå? Jag vet en sak. Mm. Alina har fyllt sin BH en gång. Vet du vem Mergime är? Ja. Mergime. Hon och jag sprang in på toaletten en gång och tog papper. På Vågesund. På Vågesund. Alltså så här, för det första, alltså, vi är så himla glada för att Loreen vann. Men vi har hittat en bättre version. Tänkte spela upp en liten del av den till er. Jag länkar en länk där nere till resten av låten om ni skulle vilja höra. Jag tycker ni ska höra. Och det var allt. Vi säger... Hej då! Hej då! Kajsa, bajsa! Precis.